Vi engagerar oss inte bara i de stora klubbarnas frågor, utan vi vet om att ska vi nå långt och komma framåt så måste vi ha med alla. Vi behöver varandra. Det är nästan som man har fått det hemifrån. Det är därifrån man har lärt sig att det är tillsammans och med gemenskap. Och det är så vi liksom kommer framåt och det är så vi får ett värde på arbetsplatsen också. Många ser ju kanske inte, de ser bara vad de får ut, det är höga fackavgifter. Vad får jag för dem egentligen? Men samtidigt, om inte jag är med i facket, då betyder det egentligen att jag snyltar på mina andra. Mina kollegor som är med i facket. De betalar ju för att jag ska ha det bra. Så det är de som betalar för mig och arbetar för mig. Det viktigaste för IF Metall, det är ju framförallt att jobba så att vi alla på varenda arbetsplats har kollektivavtal. Det är ju grunden i trygg arbetsplats. IF Metalls största styrka är gemenskapen och lagkänslan. Tillsammans arbeta för att skapa bästa möjliga villkor i samhället. Inom Gruvtolvan till exempel så har vi 98% anslutningsgrad och det visar väl lite grann på att även de små frågorna är viktiga och vi får med alla. Vi har våra 1500 medlemmar nästan som är i ryggen på och det är en styrka. Det är ju också något som är jätteviktigt för våra medlemmar att veta också. Utan dem så då har vi inte det här klimatet som vi har.